Hej och välkomna till ännu ett sommartid. Vi har kommit nu till hälften av den här serien i sommar som handlar om Bibeln och de yttersta tidens tecken. Förra veckan så pratade vi om antikrist. Både antikristväsen och antikristframträdande i historien. Och när vi talade om antikrist så gjorde vi ju det utifrån att antikristframträdande har med, om man nu säger så, början på den sista perioden. Och hur man än räknar med de här åren som vi spekulerade lite grann i, så har det ju att göra med början av den stora vedermödan. Och det vi konstaterar när vi läser Jesu tal om tidens slut, det är ju att när tiden går mot sitt slut och det blir så att säga trängre och födslovärkarna kommer igång, så söker människor svar och hopp. Och falska messiasgestalter kommer att träda fram. Det läser vi i den 23 versen i Matteus 24. 23 och 24. Det ska vi alltså inte gå efter, även om längtan är stor. Därför att det ska bli tydligt, säger Jesus, när människosonen kommer. Det ska inte vara någon tvekan på att det är han. Det ska stå klart för alla. Och det här är ju någonting som jag tänker går igen i flera av de bibliska profetierna. Alltså när Jesus kommer, så kommer han inte som när han kom vid sin första ankomst att bli född i ett stall eller komma smygande bland de fattiga och plötsligt vara mitt ibland oss osynlig. Utan alla bibeltexter talar egentligen om att Jesus kommer att träda fram och det kommer bli tydligt för alla. Och i det här framträdandet, i det regerandet och i den dom som kommer att följa sedan, så kommer alla knän att böjas inför honom. Alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herre, läser vi om i Filipperbrevets andra kapitel. Men det som gör att det ska bli tydligt, det är också att efter det här att plågan, vedermödan, kaoset har blivit stort, så kommer det att få kosmiska konsekvenser. Det står, Jesus säger ju det, strax efter de dagarnas nöd ska solen förmörkas och månen inte längre ge sitt sken. Stjärnorna ska falla från himlen och himlens makter ska skakas. Då ska människosonens tecken synas i himmelen. Och jordens alla folk ska jämra sig när de ser människosonen komma på himmelens moln med stor makt och härlighet. Solen förmörkas. Och det, vi vet ju idag att det är ju solen som ger månen dess sken. Så det innebär ju att månen kommer heller inte att reflektera solen. Det kommer bli stjärnfall. Ja, hela himmelens makt kommer att skakas. Och det här är ju inget nytt, därför att det här har de gamla testamentliga profeterna också talat om inför Herrens dag, den stora och fruktansvärda. Joels andra kapitel handlar ju också om de här kosmiska katastroferna. Uppenbarelseboken gör ju det vid flera av de här olika spiralerna som sätts igång med sigill och basuner och vredeskålar. Och även Jesaja, när han profeterar om den yttersta tiden, så märker man att det kommer bli en kosmisk katastrof. Och jag tänker att det här är inte konstigt, därför att hela skapelsen hänger ihop. Och även andevärlden, den synliga och den osynliga världen, hänger ihop. Så att den konfrontation, den förlösning, den dom som går över världen, det maktövertagandet som kommer att ske, ja, det skakar hela tillvaron. Och när Paulus pratar om detta i Romarbrevet, så talar han ju om att hela skapelsen
längtar efter den dagen då liksom människan ska återta sin plats, alltså när skapelsen ska återställas. Så de här skakningarna i tillvarons kosmiska dimensioner är någonting som är det sista som händer innan människosonens tecken ska synas. Och då säger ju Jesus, vi ska inte spekulera i vad det här tecknet ska vara. Det har funnits många bibelutläggningar på det. En del har ju hänvisat till Konstantins bild av att han såg ett korsets tecken och förde en röst som sa i detta tecken ska du segra. Men de flesta när man läser och tittar på det här så talar man nog med att det är som när det står i Uppenbarelseboken 19 att Jesus kommer på den vita hästen och hans skaror följer honom. Att det är tecknet blir så, det är tydligt för alla att det är Jesus, Messias, som kommer tillbaka som kung. Kanske är det utifrån ett standard som liksom samlar härskarorna. Kanske är det det som föregår. Därför att det finns ju en härold som går före. När Jesus kom första gången så var det ju Johannes döpare som kom i Elias skepnad. Och vi tror ju att Elia och Eliakallelsen och Elia, den profetiska anden av Elia ska föregå Jesu återkomst. Men låt oss inte stanna för länge vid detta som vi inte vet så mycket om. Men Jesus säger, eftersom det här kommer vara så omvälvande, då ska ett starkt basunljud sända ut änglarna. Och det ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken, från himmelens ena ända till den andra. Och så kommer det här han säger, lär av jämförelsen med fikonträdet, hur vi ska se. Och då säger Jesus så här, att detta släkte ska inte förgås innan allt detta sker. Och jag tror att det är ett ganska viktigt ord, därför att vi har målat genom historien katastrofer. Vi har målat katastrofer om så att är det här slutet? Kommer mänskligheten att utplånas genom epidemier, genom krig, genom miljöförstöring? Men det finns ett löfte, det finns ett Noas förbund som handlar om att detta släkte ska inte förgås förrän tidens slut, alltså förrän Jesus återupprättar, återställer och nyskapar. Och här är det ganska tydligt att detta släkte ska inte förgå. Himmel och jord ska förgås, men mina ord ska aldrig förgås. Det innebär att han som är alfa och omega, början och slutet, han som är av begynnelsen och han som är skaparen, han som är alltings ursprung och mål, han är den konstanten, han är det är det ord som talas. Och när vi nu läser och letar efter vad det är som kommer att ske i en framtid, en nära framtid tror vi ju nu, inför Jesu återkomst, så ska hans ord uppfyllas, det ska bestå, och allt det som Jesus har talat profetiskt och det som profeterna har talat, det Guds ordet kommer inte att vända tillbaka förrän det har fullbordat vartill det har blivit utsänt. Men då gör Jesus, det var inte jag som gjorde kopplingen, jag gjorde ju kopplingen till Noa-förbundet här, men Jesus gör ju här en koppling till Noa. Så som det var under Noas dagar, så ska det vara när människosonen kommer. Under dagarna före floden åt de och drack, de gifte sig och blev bortgifta, ända till den dag då Noa gick in i arken och de visste ingenting förrän floden kom och ryckte bort dem alla. Så ska det bli när människosonen kommer. Noas dagar. Och här börjar vi få lite problem när vi ska förstå och tolka texten. Därför att det ena som Jesus menar med Noas dagar verkar ju vara att livet kommer att fortsätta som vanligt. Alltså att man äter och dricker, man gifter sig och blir bortgifta. Och plötsligt så kommer det, oväntat så kommer han tillbaka. Men det är det ena.
Men vi har ju läst nu, och Jesus har ju talat om hur vedermödan, hur ondskan ska breda ut sig, hur det ska bli en plåga utan motstycke i historien. Och låt oss alldeles strax komma tillbaka till det. Men det som hände på Noas dagar när vi läser om det i första Mosebokens 6:e kapitel, så står det så här: och Herren såg att människornas ondska var stor på jorden, och deras hjärtans alla tankar och avsikter ständigt var allt igenom onda. Vi märker när vi läser om Noa och den dom som kommer över världen. Vi märker när vi läser om Sodom och Gomorra att ondskan hade nått ett mått som liksom en fullbordan som gör att nu blir domen liksom verkställd. Och det innebär ju att i Noas dagar så fanns det någonting våldsamt. Det fanns någonting omoraliskt, om man får uttrycka sig så. Jag skulle vilja säga att man hade förlorat den moraliska kompassen. Det fanns alltså inga säkerhetsspärrar, Guds och i skapelsen givna gränser och lagar hade man passerat. Så det fanns ingenting som beskyddade mänskligheten, vare sig från det onda eller från sina egna onda gärningar. Det var en generation som hade förlorat Gud. Man kände inte Gud. Guds tankar påverkade inte längre människornas tankar. Samvetet var förmodligen dödat. Kulturen var en kultur som inte kände Gud. Och i den här ondskan och i den mörka tiden som då väller fram, så har man ingen möjlighet att heller höra det varningsrop eller ha en profetisk ande så att man kan ha en klarsynthet och se eller höra vad Gud säger. När Paulus talar om detta, och det här är ganska intressant då, därför att när Paulus talar i andra Timoteusbrevet om människorna i de sista dagarna, han säger ju att de redan har börjat, men vi får ju förutsätta att det här eskalerar i den yttersta av tiderna. Så står det så här: då du ska veta att i de sista dagarna blir det svåra tider. Människorna kommer att vara egenkära, pengakära, skrytsamma, stolta, hånfulla, olydiga mot sina föräldrar, otacksamma, gudlösa, kärlekslösa, oförsonliga, skvallriga, obehärskade, råa, fientliga mot det goda, falska, hänsynslösa och högmodiga. De kommer att älska njutning mer än Gud och ha ett sken av gudsfruktan, men förneka dess kraft. Håll dig borta från sådana. Låt oss bara stanna upp ikväll lite grann och fundera över människorna i de här sista dagarna. Och vad är det som vi ser i vår egen samtid av laglöshet, av bristande respekt för auktoriteter, oavsett om det är lärare eller lag och ordning eller föräldrar eller äldre människor eller vad det nu är för någonting. Det är ju som om den här beskrivningen är en ganska bra beskrivning av den laglöshet som vi upplever i världen, men också i vårt land. Och det finns några saker som jag bara skulle vilja lyfta fram här. Förutom att man är pengakära, för vi lever ju en tid där allting handlar om ekonomi och där människans egentligen värde och självbild handlar om hur mycket pengar eller hur mycket vi kan samla ihop om rikedom. Och vi beundrar rikedom och vi fascineras av rikedom. Och hela vår kultur och ekonomi bygger ju på en tillväxtfaktor där vi ska få mer och mer. Det finns en hånfullhet idag. Inte minst när man läser att människor drar sig ur sociala medier. Där man
bakom, ibland bakom sin egen liksom identitet, men ofta bakom en anonym identitet, hånar, kränker, talar ut liksom domar och förbannelser över meningsmotståndare, över andra människor, över folkgrupper, över religiösa, över politiska motståndare, över de som tänker eller är annorlunda. Det finns en, alltså, det finns ett hån i vår tid som jag tror är ganska unik. Det finns också det här olydnaden som jag nämnde tidigare. Det finns i vår kultur, i vårt sätt att fostra, i vårt sätt att tänka att vi ska vara rebelliska emot auktoriteter. Och det intressanta är ju att Bibeln är ju helt annorlunda i sin verklighetsuppfattning och i sina bud. Vi ska ju respektera, vi ska ju lyda överhet, vi ska respektera, och vi ska be för och vi ska välsigna och vi ska underordna oss den överhet som Gud har sagt över oss, oavsett om det är i familj eller i äktenskap eller i samhälle eller i församling. Men det finns en upprorets ande som har rivit ner. Och idag ser vi också hur det finns, som bygger på ett politiskt system, en politisk ideologi, där en del av dessa gudagivna institutioner, om man får uttrycka sig så, familj, äktenskap och så vidare, har medvetet brutits ner. Det är inte föräldrarna som ska fostra barnen, utan det ska samhället göra. Det är nästan som i vårt samhälle, vi känner igen, hör rösterna ifrån Sovjetunionen. Alltså, vem är det som bäst kan fostra barnen? Ja, det är inte föräldrarna, utan det kan samhället göra. För samhället har de rätta värderingarna. Vi måste begränsa föräldrarnas inflytande. Så låter ju det ideologiska, så att säga, maktpaketet. Och det obligatoriska att få tvinga att lämna bort sina barn till någon annan att uppfostra, att lära, att ge inriktning, det är ju fullständigt etablerat, inte minst i Sverige, i vår kultur. Och det här är ju ideologiskt, en ideologisk bakgrund. Vars frukt blir att man förlorar respekten, tror jag, för föräldrar. Och när föräldrarna förlorar respekten, så blir barnen oregeliga. De förlorar respekten för annan överhet och auktoriteter. Och det blir laglöst land. Och utan att göra en för enkel analys, så tänker jag att här har vi mycket av det problem som vi ser i vår tid. Men det här är ju faktiskt någonting som Bibeln talar om. Jesus talar om det, Paulus talar om det alltså. Men att vara gudlös. Alltså, lever vi i en tid där samhället och kulturen fostrar människor att leva utan Gud? Ja, vi har ju varit inne på det tidigare när vi har pratat om humanismen och hur människan träder i det ställe, i Guds ställe, därför att Gud behöver vi ha, eller Gud har vi alltid. Det vi fäster vårt hjärta vid, det är vår Gud, säger ju Luther. Dostojevskij, han uttalar ju sig ungefär så här, alltså, när Gud inte finns, eller när Gud är avskaffad, då är allting möjligt, eller då är allt tillåtet, då finns det ingen gräns, utan avgrunden är öppen. Det här var lite grann om det som Jesus talar om, som då ska föregå hans återkomst. Och då kommer vi till den andra delen som jag ville ta upp idag. Och det är ju någonting som vi kan faktiskt fundera på, och som inte minst många har gjort de sista åren. Därför att hur kan det vara så att samtidigt som livet lever normalt, så går vi igenom den värsta vedermödans lidandet som historien har sett.
Och där har det växt fram under de sista 150 åren, får vi väl säga, en betoning och en lära på det som vi kallar uppryckandet, att Jesus ska hämta sin församling. Och på mitten på 1800-talet så framträder i amerikansk missionsrörelse och i amerikansk evangelikal teologi en lära om hur Gud ska hämta bruden, kyrkan, de troende före det stora lidandet, alltså före vedermödan. Och det här är ju en väldigt ny lära som har kommit i kyrkans liksom historia. Och kanske den bygger på en felaktig företeelse, en felaktig syn på vad vedermödan eller vad det här sista lidandet, det här som Uppenbarelseboken i olika vändor lyfter fram av plågor som kommer över skapelsen. Det ena tror jag har kommit ur att man tänker sig att ja, men kyrkan måste skonas. Det är inte kyrkan som ska dömas, utan kyrkan måste skonas. Om inte Gud förkortar eller skonar den, skulle ingen liksom orka vara kvar i tron under detta lidande. Någon som jag läste här i förberedelserna för det här har påpekat att det finns över 400 verser i Uppenbarelseboken, men det är bara 12 av de verserna som handlar om dom över församlingen eller över kyrkan. I övrigt så handlar ju Uppenbarelsebokens plågor, vedermöda, skeende i väldigt stor utsträckning om Guds dom, Guds vrede, Guds reaktion över antikrist och det bortvända samhället, den bortvända kulturen, den kulturen som har vänt Gud ryggen, alltså den kultur, den samhälle, den tid som får skörda konsekvenserna av sitt eget val och sina egna handlingar. Därför finns det egentligen ingen motsättning när man talar om att den yttersta tiden kan vara kyrkans mest fantastiska tid, där skörden ska bärgas och där människor vänder om och där människor tar emot vittnesbördet, samtidigt som lidandet är så stort och så genomgående i historien. Att vedermödan är då Guds dom över antikrist. Och här drar ju exempelvis Mike Bickle och flera andra som man läser om, här drar man ju liksom parallellen mellan hur Mose befriar genom Guds kraft och plågor Israels folk ur Egypten. Det är som om den egyptiska befrielsen, exoduset, det är en profetisk förebild av Jesus, den större Moses, den verkliga Moses, den verkliga profeten, profeten med stort P som ska komma. Hur han ska befria sin kyrka, sitt folk ur antikrist, ur denna världens förstes våld, och att det ska släppa. Och det finns starka paralleller mellan Mose gärningar, Mose och Arons gärningar, och Jesus och den yttersta tiden och den heliga andes utgjutande över kyrkan. Likheter i plågor. Det är ju inte Israels folk som drabbas av plågorna, utan det är ju farao, det är ju hovet, det är ju Egyptens folk. Alltså det är ju förtryckarna som drabbas av plågorna. Allt ifrån paddorna till gräshopporna, till blodet och så vidare. Och till sist också när det förstfödda dör. Därför att de som har tecknat blodets tecken, lammets blod på dörrposterna, de skonas ju. Alltså Israels folk, det utvalda folket, de som ska befrias, de skonas. Medans Egyptens folk döms. Därför kan man ju faktiskt tänka sig så att kyrkan, trots att det inte är enkelt att leva i den tiden, trots att det är en besvärlig tid att leva i den tiden, det var inte enkelt för Israels folk under de sista åren av slaveri, men hoppet växte. Och till slut så var det ju faktiskt så att egyptierna välsignade Israels folk och kom med gåvor och rikedom och gav dem när de skulle, så att säga, ge sig iväg. Finns det en likhet här då med det som ska ske i den yttersta tiden här? I läran om uppryckandet, och den är ju inte liksom tagen ur
ur sitt sammanhang, utan vi kan ju faktiskt läsa. Jesus säger ju detta i Matteus 24. Då ska två män vara ute på åkern. Den ene ska tas med och den andra lämnas kvar. Två kvinnor ska mala vid kvarnen. Den ene ska tas med och den andra lämnas kvar. Var därför vakna, för ni vet inte vilken dag er herre kommer. Men det förstår ni, att om husägaren visste när på natten tjuven kom, då hade han hållit sig vaken och inte låtit någon bryta sig in i hans hus. Var därför beredda också ni, för i en stund när ni inte väntade kommer människosonen. Här har ju då, utifrån det här som jag sa, den här amerikanska teologiska företeelsen från mitten på 1800-talet, inte minst sedan 70-talet, liksom det här växt fram. Vi har Left Behind-serien som har varit vår bästsäljare i böcker och blivit film. Vi har de kristna filmerna på 70-talet som jag växte upp med. Som en tjuv om natten och vad de hette, som nästan ville skrämma en värld till att vakna och ta emot. Man har till och med skrämt liksom församlingar, ungdomsgrupper och barn med att bara du inte blir lämnad kvar. Var beredd, gör det som är gott så att du inte blir lämnad kvar när Jesus kommer. Det finns tre huvudteorier, eller om man sammanfattar det här. Det här som jag nu har talat om, att Jesus skulle samla sin kyrka före den sista tidens vedermöda. Det brukar man kalla pre-tribulation eller pre-tribulationen. Alltså före vedermödan. För att de troende då ska slippa undan de här 7 års vedermöda som man tänker sig. Och att de som då blir frälsta efter det här uppryckandet är de som förföljs. De som blir martyrer, som vi läser om i Uppenbarelseboken bland annat. Jag tycker att det finns många människor, som ledare som man har förtroende för, som omfattar den här teorin. Men jag tycker den har dåligt biblisk förankring, och den har haft en ganska dålig förankring genom århundraden. Den är en ganska ny lära. Det finns det en annan lära också som heter mid-tribulation, alltså att mitt i den här 7-årsperioden efter freden, när antikrists förödelsens styggelse ställs i templet, alltså på helig mark, då kommer, innan den sista finala lidandet och vedermödan, då kommer kyrkan att lyftas undan. Men den största och vanligaste brukar man då kalla post-tribulation, alltså, och det är det som kyrkan, tror jag skulle vilja säga, mainstream i 2000 år har hävdat, alltså att när Jesus kommer tillbaka så kommer det att ske ett uppryckande på det sättet så att kyrkan tas med i hans återkomst, i hans härlighet när han träder in i världen. Paulus är inne på det här när han talar i Thessalonikerbrevet om att vi ska inte alla dö, utan vi ska alla förvandlas. Alltså att de kristna som lever kvar och som inte vilar i mullen, som inte väntar på uppståndelsen i graven när Jesus kommer, de förvandlas. Och de som är i graven, havet ger tillbaka sina döda, och de som finns i graven uppstår. Och det är som om själ och kropp förenas, för det är ju den kristna tron att vi ska uppstå till vår kropp. Vi ska få en förvandlad uppståndelsekropp, det är ju Paulus tydlig med i 1 Korinthierbrevet 15 bland annat. Likt Jesus. Så när Jesus kommer så sker denna uppståndelse och denna förvandling av de troende, så att säga. Där är bruden färdig, och då återkommer han med kyrkan och sitt rike. Och kanske är det också då, om man får tolka det bokstavligt, som tusenårsriket upprättas. Det messianska riket här på jorden där kyrkan ska, där lärjungarna ska regera med honom. Där vi ska vara konungar och präster, som det talas om i Uppenbarelseboken. Vi släpper det där med tusenårsriket, för det finns ju också olika tolkningar och teorier om. Men jag tänker så här, att när Jesus kommer så finns det ett uppryckande.
Och det finns både ett, liksom en, Jesus talar om det, en ge akt på tidens tecken. Men det kommer också att ske oväntat. Hastigt ska han komma till sitt tempel, står det i Gamla testamentets profetia om Messias. Överraskande, som en tjuv om natten, som det står här i Matteus 24. Och Jesus säger detta för att varje tid, varje generations kristen ska leva beredd. Och jag vet att det var någon som sa till mig en gång så här att ha alltid korta räkningar med Gud. Lev alltid som att du är beredd att träda inför Guds ansikte, inför Guds tron, inför Guds domstol. Och jag tycker det är själva vårt mässigt vist råd. Vi vet inte om vi lever imorgon. Vi vet inte den dagen vårt hjärta slutar slå. Det kan gå på ett ögonblick. Ingen av oss vet någonting om morgondagen. Men vi vet att vi kan få leva vaksamma. Och vi kan leva på ett sådant sätt att vi gör det som Herren har kallat oss till. Vi gör det i kärlek till Jesus. Vi gör det i tillbedjan. Vi gör det i tro. Och vi är inte bland dem som, så att säga, äter och dricker och tänker att det där kommer inte att ske under vår tid. Utan vi har fått ett uppdrag. Som enskilda kristna och som kyrka, vi har fått ett uppdrag och det är viktigt att vi gör det. Troget, säger Jesus. Vem är den trogna och kloke tjänaren vars herre har satt honom över sina andra tjänare för att ge dem mat i rätt tid? Salig är den tjänare när hans herre kommer och finner att han gör så. Jag säger er sanningen. Han ska sätta honom över allt han äger. Men om den tjänaren är ond och säger i sitt hjärta, min herre dröjer, och han börjar slå sina medtjänare och äter och dricker med den som är berusade, då ska den tjänarens herre komma en dag när han inte väntade och i en stund när han inte anade. Och han ska hugga honom i stycken och ge honom hans plats bland hycklarna där man ska gråta och gnissla tänder. Så, kära vänner, återigen, låt oss fokusera på Jesus. Guds ord består, det kommer att fullbordas. Låt oss göra det han kallar oss till. Låt oss inte frukta och spekulera och hamna liksom i ändlösa diskussioner. Men låt oss läsa de här texterna och försöka förstå dem så att vi gör det vi ska i den här tiden. Så att vi inte skjuter upp någonting till morgondagen. Så att vi har korta räkningar till Gud, men också så att vi tar hans kallelse att följa honom och att förkunna evangeliet med ord och gärningar fullt ut idag. Låt oss be. Herre, jag tackar dig för ditt ord som evigt står fast. Jag tackar dig för att även i den värsta vedermödan så kommer du att beskydda din kyrka. Du kommer att täcka dina vingar över henne. Du kommer att vara dess borg. Och du kommer att leda oss med din heliga ande. Jag tackar dig för att den dom som går över världen och över antikrist och över denna världens furste också befriar din kyrka till att leva i din härlighet och att vara med dig. Jag tackar dig för den profetiska bild som Exodus får vara för oss i vår tid. Och nu ber jag dig, Herre, låt oss ge akt på vad du säger. Låt oss göra det du kallar oss till. Och låt oss inte leva som tidens barn eller laglöshetens barn. Utan låt ditt ord och dina bud, dina gränser vara de som beskyddar oss och som ger oss glädje och fröjd. Det ber vi om i Jesu namn. Amen.